Välkommen till Pinga Oculto, spionbutiken som specialiserar sig på öronsnäckor och spionkameror. Innan vi börjar med produktrecensionen, kom ihåg att på beskrivningen kan du se videon på andra språk samt kanalerna officiella försäljningsställen med världsomspännande frakt, kontaktmedia och sociala nätverk. VIP Pro Ultramini hörsnäckan är en liten, dold hörsnäcka som mäter 1,08 cm längd och 0,68 cm bredd. Sänder kragen eller induktorelementet en kort induktiv våg av, som förstärks av hörsnäckan som genererar ljudet när den förs in i örat. Är dold och mycket svår att se från utsidan. Imponerande, eller hur? Och den kan också användas i både bullriga och tysta miljöer. Och bara du kommer att kunna höra telefonsamtalet eller ljud du spelar upp ingår för borttagning i en extraktionsstång som fästs på batteri. Så den bör alltid sättas in i hörsnäckan innan den sätts in i örat. Använder ett batteri av typ 379 med upp till 4 timmars autonomi beroende på den volym vi känner till. Den här tekniken verkar komma från en annan planet. VIP Pro Ultramini In-Ear-modellen har en halsslinga, induktor med jackanslutning för mobiltelefon eller MP3-spelare. Om din mobiltelefon inte har någon jackanslutning kan du ansluta den med. En originaladapter fungerar som ett headset som lyssnar via öronsnäckan och kommunicerar via mikrofonen som är inbyggd i induktionskragen. Kan du ringa samtal, obegränsad distans telefonsamtal eller spela upp ljud som inspelningar och reglera volym på din mobiltelefon eller MP3-spelare för drift. Kom ihåg att induktionshalsbandet alltid kommer att. VIP Pro Ultramini öronsnäcka i en låda innehåller en VIP Pro Ultramini öronsnäcka med en induktionskragen, öronsnäckan, 2379 batterier, extraktionsstången och om du har valt sats med extern mikrofon inkluderar även adapter och trådbunden mikrofon. Innan du börjar använda produkten rekommenderar vi att du kontrollerar att du använder en originalprodukt från Pinga Oculto genom att kontrollera att logotypen är densamma som på produkterna och genom att köpa från en officiell försäljning kan du kontakta oss om du har några tvivel och glöm inte att läsa online-instruktionerna. För mer information, öppna först hörlurshuset och skruva av locket. Sätt sedan in batteriet med den positiva plus sidan uppåt och skruva på locket. Kom ihåg att alltid sätta i batteriet med den positiva plus sidan uppåt. Batteriet i öronsnäckan VIP Pro Ultramini. Innan du sätter in den i örat så att den kan tas ut om när vi sätter VIP Pro hörsnäckan med ett batteri i nära örat hör vi ett ljud. Liknar en ostämd radio i påslagen och fungerar om ljudet är mycket högt och liknar en radio. Måste vi förlänga fjädern inuti den något och sedan återgå till. Sätt i batteriet genom att skruva fast locket ordentligt. Anslut nu din mobiltelefon eller MP3-spelare till uttaget. Och använd en adapter om din telefon inte har denna port på iPhones. Är det mycket viktigt att använda en originaladapter från Apple för att fungera korrekt med telefonsamtal om ditt kit. Om en extern mikrofon medföljer måste du ansluta induktionskragen till den gröna kontakten och mikrofonen till den gröna kontakten. Röd kontakt och ansluten sedan till din mobiltelefon eller MP3-spelare. Sätt in hörsnäckan i örat och placera den i örat. Kit på kroppen och kom ihåg att induktionskragen alltid måste vara på halsen. För att överföra ljudet till öronsnäckan kan vi använda tejp för att anpassa det till formen på våra öronsnäckor. Knappen på induktionshalsbandet gör det möjligt att med en knapptryckning svara eller lägga på luren och passa eller spela upp inspelningen med 2 klick växla till nästa samtal. Inspelning och med 3 klick växla till föregående inspelning. Dessa knappar fungerar inte om du använder en adapter eller när du spelar i applikationer som inte stöds. Men vi kommer att kunna kontrollera dessa funktioner direkt från mobiltelefonen. Volymen kan justeras direkt från. När du lyssnar på telefonsamtalet eller inspelningen rekommenderar vi att du inte skruvar upp volymen för mycket. Volym för att öka autonomin. Mikrofonen som är integrerad i induktionskragen är placerad. Sitter bakom knapparna och rekommenderas att placeras nära munnen. Den externa mikrofonen kan placeras var som helst på kroppen, till exempel på armen eller nacken för att ta bort hörsnäckan. Använd utdragaren som sitter fast på batteriet. Inuti hörsnäckan, kom ihåg att ta bort batteriet från hörsnäckan så att det inte fortsätter att vara. Och rengör öronsnäckan med vatten eller isopropylalkohol efter användning för att förhindra att den täpps till och sänker ljudnivån. Rengör noggrant hålen i. Om du har några frågor eller behöver hjälp kan du använda en nål eller ett stift för att skriva till oss via någon av de kontaktvägar som du kan se i beskrivningen eller på vår webbplats tills nästa spion. Kommer ihåg att använda dem på ett etiskt sätt och i enlighet med gällande lagstiftning.